Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi göra någonting som ni har tjatat om ända sedan de släppte officiellt. Och det är helt enkelt att vi ska testa saker ifrån märket Makeup Mecca. Jag har penslar, jag har ögonskuggspalett, jag har blush, jag har contour, läppstift, alltså jag har ett fullt ansikte med allting vad Makeup Mecca är. Det här är ett väldigt, väldigt billigt märke från Norge och de har äntligen lanserat i Sverige. Jag tycker det känns skitkul. Så, jag hoppas i alla fall oavsett att ni är taggade på den här videon, det är jag. Glöm inte bort att lämna en kommentar vad du tycker om Makeup Mecca. Är du intresserad? Har du redan beställt? Allting. Som sagt, ett jättebilligt märke så att det är enkelt att bara klicka hem lite grejer. Men jag tänker att vi direkt hoppar in i den här videon och vi kommer börja med ögonbrynen som jag har gjort. Och det är med den här lilla brow soapen. Så, låt oss börja. Låt oss börja med den första då produkten. Och det här är Makeup Meccas brow soap. Och det här är alltså en typ, ja men det är en tvål helt enkelt som man gör soap brows med. Jag brukar ju vanligtvis använda en annan produkt till mina bryn. Det är ju då Got To Be Glued. Men den här känns superaktuell och superrolig. Så vi ska se här hur det känns att applicera och så. Okej, så nu fick jag bort plasten då. Okej, jag la den här så länge. Okej, så locket satt inte fast. Jag trodde det skulle sitta fast så jag öppnade det lite klumpigt. Det här är alltså produkten, den är alltså full med tvål, luktar ingenting, det är en genomskinlig tvål. Den är helt solid liksom. Så vi ska se, det man då ska göra är att ta en sån här liten spoolie. Den här är ifrån Makeup Store, men du kan använda vilken som. Jag vet att Makeup Mecca har, jag har ett penselkit. Jag kanske bara borde dubbelkolla det och se vad som var i den. Nej, nej men det är lugnt, det var ingen spoolie på dem. Det fanns flera men jag kunde bara beställa så mycket liksom. Så jag tar den här och då tänker jag spraya i lite setting spray eller så, det är vatten som går bra. Jag har en setting spray här i bara som jag har framme. Så jag sprutar lite i den här. Sedan tar vi, ni får ursäkta fläkten om ni hör den, men den måste vara på för idag så är sommaren tillbaka. Jag vet inte riktigt vilken konsistens den här förväntas sig att man ska ha. Stod det något på baksidan? Add a few drops of water and gently rub the spoolie in the soap. Brush through your brows with the spoolie and shape the brows. Mm-hmm. Okej, okay. Så jag har ju gjort det typ. Jag har testat soap brows tidigare. Men det är ett tag sedan jag föredrar sen tidigare då den här varianten med ett hår, en hårgelé liksom. Men vi ska se vad det blir utav det då. Så jag börjar bara att trycka fast det i brynen. Okej. Väldigt lätt konsistens. Inga direkta klumpar, det blir lite soap residue liksom, väldigt lätt så. Jag gillar att trycka upp dem efteråt. Jag gör alltid det här först för att jag inte ska störa en eventuell bas. Vill man bara använda det som en vanlig gelé så kan ni göra det efteråt om ni vill. Den här kändes väldigt, väldigt bra. Okej. Älskar upppressade bryn så här. Jag vet att det inte riktigt är allas grej. But I love it. Jag tar lite ny tvål. Det är egentligen så här jag jobbar med hårgelén också. Med hårgelén så får man vänta lite mellan, vad ska man säga, tryckandet och applicerandet. För att annars så hinner den inte sätta sig riktigt. Det är det enda negativa med bryngelén, eller med hårgelén då som brynprodukt. Att den måste hinna torka emellanåt. Det känns inte som att den här behövde så mycket torktid. Däremot så har jag en fläkt som är på mig hela tiden. Så det kan ju också hjälpa lite. I like it, I think. Den här känns jättebra. Jag ska låta den torka helt innan ni får ett utlåtande. Okej, så jag har tryckt fast ögonskuggsbasen i ett tunt lager med min svamp. Makeup Mecca har massa verktyg, men jag kände inte att jag kunde beställa allting i första svängen. Jag har köpt lite penslar. Det här är ett litet kit för att jag ville testa då lite penslar givetvis. Vi kan ta bort de här små. Ooh, riktigt fint. Man ska lägga allt skräp. De här känns ser jätte. Ooh. Så det här är egentligen mer till ansiktet, men jag kommer använda de här två i alla fall. Så jag lägger tillbaka de mindre först. Eller de större först. Det är en typ med detaljpensel och en sån här som jag älskar, ni vet. Den är platt men ändå fluffig. De här kommer vi absolut få användning för. Jag tänkte göra en typ av ögonsminkning idag som jag har gjort väldigt, väldigt mycket på senaste. Och det är för att jag tycker att det är så himla fint. Det är som ett
cut crease uppe och en sotad liner nere. Så nu ska jag få se. Jag börjar alltid med att ta en snedskuren pensel. Det här är också ifrån Makeup Store, för det finns ingen i mitt kit som jag har. Och jag tänker att vi börjar då. Alltså jag tror att jag måste göra det här med det gröna. Så att jag tar den här som heter Groove och packar på första. Det är inga speglar i paletterna. Personligen så gör det mig absolut ingenting. Jag föredrar att de är väldigt, väldigt smidiga och små framför någonting annat. Det här är ju som sagt ett fruktansvärt billigt märke, och det är jätteroligt tycker jag att de har så här mycket billigt. Alla grejerna i den här videon betalade jag kanske 1800 för, tror jag. Och det är det är 15 produkter liksom, med penslar och hela rubbet. Så det känns som ett väldigt, väldigt billigt pris. Jag tar i alla fall den här då, snedskurna, och pressar på den här. Oj, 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 vilken fin färg. Oj, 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 vilket skämt. Vilket skämt. Superpigmenterade. Oj, oj, oj. Jag är besatt. Första gröna skuggan. Fantastiskt fin, alltså verkligen. Vi går in med Makeup Mecca-penseln. Det står bara kitnamnet på, som är Peachy Nude. Men de känns superbra. Nu har jag ett hundhår här någonstans igen. Känns superbra, de är lite så här soft matta. Inte så mycket tyngd i penslarna, men det tycker jag. Det är inte så många som har det längre. Sen tar jag då den här penseln. Åh, perfekt storlek för det här. Jag bryr mig inte om nedre delen på den, för där ska jag ändå skära ut då den nya kategorin. Så jag tar jätteliten ny produkt och sveper helt enkelt över, bara för att börja mjuka upp den här. Bländar som en dröm. Och i hela friden. Ska det här bli det nya... ska det här bli det nya... liksom budgetmärket som vi kan lita på? Jag hoppas det. Jag är taggad. Om det fortsätter så här bra... Blända fantastiskt fint, jag sveper av den bara lite grann. Sedan går jag då in med nästa, och det blir då Vibrant, som är den här lite mer gröna, lite mer limegröna. På toppen av den här penseln slår av lite. Och sen börjar jag att blanda ihop de här. Jag tror att jag ska göra lite... Jag har en eyeliner, en flytande svart liner. Jag tror vi ska göra lite olika steg i den här faktiskt. Jag önskar, jag vet inte om de inte hade något glitter eller om jag bara inte köpte något. Det känns som att jag borde ha köpt ett om jag hade sett ett glitter. Men de har väldigt, väldigt mycket produkter på hemsidan. Så att jag försökte fokusera på en full video till er i första hand. Det är som jag slår mig själv i huvudet för att jag inte köpte, som jag hade tänkt. Jag tänkte på det hela tiden, du får inte glömma. Det är fransar, för det hade de. Men det får jag väl göra i någon kommande video om ni tycker att den här videon är nice. Åh, oh, gud, den här är så himla fin. Sedan tar jag den andra penseln ifrån kittet. Den här känns väldigt, väldigt lovande. Och jag har ingen extra produkt och ingenting, utan jag muschar ihop de här så bäst jag kan. Återigen upp till, det är viktigast. Det känns ändå som att jag fick en väldigt fin blend väldigt, väldigt snabbt. Så jag är inte orolig. Sist då så tar jag den här penseln. Från Peachy Nude setet då, och tar den här gul neon gröna så längst upp. Och det, alltså jag har så höga förväntningar alltså. Och det gör jag liksom ganska flimsig, måste jag säga. Oh shit. Så hela vägen upp då. Jag vet att det känns som att ögonskuggan är väldigt långt upp, men det är med flit för att mitt öga, för att det ska synas att det är ett cut crease även när jag slappnar av, eller vad man ska säga. Nu ser jag sällan sådär sur ut, men gud, kolla skillnaden med det där riktigt neoniga. Jag tror inte att jag har några sådana här billiga, så här neoniga färger. Inte i den här prislappen, som sagt, den här kostade strax över 100 lappen bara. Kolla. Jag älskar grönt, jag tycker det är så fint. Nu kommer jag att ta ögonskuggsbasen igen och samma platta pensel som jag använde för att applicera den. Och då kommer jag helt enkelt bara skära ut det här av, eller... inte haft cut-creaset, det här cut-creaset innan vi går vidare. Och det gör jag inte när jag pratar, för det kan jag inte göra, för då blir det inte rakt. Så det jag helt enkelt gör är att jag tar produkt, väldigt lite sådan, och sen börjar jag svepa ut så att det blir en skarp kant igen, förstår ni? Nu har jag liksom inte varit försiktig, utan jag vill skarpa till den och göra ögonen så jämna som jag kan.
när det är något sån här jämnt då så kommer jag att fästa den här lite grann. Vanligtvis så kan jag gå in med ett ljusare skimmer på locket eller vad som helst. Men jag gillar också looken, bara att det är som mitt ögonlock eller vad man ska säga. Så jag kommer ta setting powder från Makeup Mecca som jag kommer prata om senare. Men det heter i alla fall What's Cooking Good Looking Setting och Baking Powder. Och jag har den i Translucent 1 och jag hoppas verkligen att den är just det. Translucent, det är inte alltid säkert med puder. Speciellt inte tyvärr på lite billigare märken. Det behöver inte vara så på dyrare heller. Så tycker jag ibland att det kan vara lite missmatchande att de inte är translucent liksom. Men jag hoppas. Så jag tar en favorit 711 från Makeup Store. Mycket Makeup Store då, känner jag. Och sen så lägger jag bara det här inte så långt ner utan bara här precis i creaset eller vad man ska säga, så att det inte lägger sig där. För där planerar jag ju inte längre att lägga någon mer produkt då. Jag ska lägga mer ögonskugga längre ner, men so far so good. Gud, det här kommer bli så himla nice. Jag kommer börja nu med att göra en liquid eyeliner. Jag kommer tillbaka till ögonskuggspaletten alldeles snart. Vi kommer prata mer om pudret alldeles strax. Nu ska vi plocka fram en till produkt. Det här är deras Fine Line Liquid Waterproof Brush Eyeliner. Och det här var det som sålde den på mig, att den hette Brush Eyeliner. Så jag öppnar den med tänderna som vanligt. Och sedan, oh, det ser ut som en jättefin brush. Och det är en sån här liten kula som flyttar produkten i pennan liksom. Så jag lägger helt enkelt en eyeliner längs med ögat. Väldigt matt färg. Jag försöker att inte göra en alldeles för stor eyeliner, för att jag ska ha lite annat också, tänkte jag. Men ändå så att det syns att det är en eyeliner liksom. Inte en bebisvinge. Lite torr. Vad ska man säga då? Ja, men den är lite torr. Den glider inte jättefint på ögat. Jag gillar liksom att köra min eyeliner så här. Shit, och så är man färdig. Det går inte, utan man får smådutta lite mer. Det kan vara för att den är ny också. Men själva borsten är väldigt bekväm att hålla i. Eller vad man ska säga, eller att föra vidare. Det är bara det att den drar lite grann bara för att den är lite matt. Men jag tror också att det är för att den är just inte vinyl eller så, utan den är en matt färg liksom. Tanken är att den ska vara helt matt. Och det är den också, tycker jag. Det gör ingenting om eyelinern inte är helt perfekt eftersom jag ska lägga ögonskugga över. Överlag så tycker jag den här får väldigt bra betyg för att vara så himla billig som den är. Och det tycker jag är den stora vinstgrejen, för en eyeliner blir dålig fort liksom. Och eyeliner är ingenting som jag vanligtvis vill lägga massa pengar på. Jag tar en helt ren sån här ny pensel som jag använde förut. Det är alltså den snedskurna från Makeup Store. Sedan kommer jag ta, jag funderar på om jag ska ta den lila och den rosa nu. Så här, och sen under ögat typ den blå, eller ska jag ha den lila och den blåa här kanske, och sen kör vi rosa och den röda under ögat kanske, så kör vi en liten rainbow moment. Då tror jag att jag börjar med Slay som är den lila då, och den kommer jag helt enkelt att lägga uppe på eller vad ska jag säga, kanten på den här svarta ute. Jag kan alltid lägga till lite, jag vill liksom göra som en sotig eyeliner, förstår ni, så att färgen bara tittar fram. Tänk typ flames liksom, att det blir som bara en outline. Så jag lägger den på, så kan jag alltid fylla på det svarta sen om jag vill det. Jag gör det ungefär halvvägs. Jag tror inte jag gjort någonting sånt här innan. Jag snurrar lite på den. Ser ni att det bara blir som en liten färgad del av den. Ska jag se, jag pressar på lite. Nu är det som en satt bas här också nu då. Nu är den inte klibbig, så nu får vi verkligen se vad den här går för. Så jag pressar den på kanten. Den här lila var lite mer smulig i själva förpackningen än vad den gröna var. Inte för att det kanske spelar någon roll, men för vissa kanske det gör det. Jag tror vi ska ha lite mer lila. Pressa på lite till. Sen sveper jag bara av den lila delen och tar då Balsy som är den blåa då. Och som sagt, det gör ingenting om det går ner över det svarta. Sveper ihop dem lite grann, det här kan nog bli ganska bra. Sedan svepte jag bara bort penseln då, det här är alltså den lilla penseln i den där peachy nude grejen. Och sen tar jag den lila först. Och bländar. Eyeliner bländar jättefint förresten, alltså den blir inte smulig eller ni vet smutsig för att man lägger grejer över den. Det tycker jag verkligen mycket om.
För om man lägger eyeliner och behöver rätta till sin ögonskugga någon gång eller sådär, eller man ändrar sig och vill ha mer av någonting eller så, då är det jättejobbigt när eyeliner blir jätteful och så måste man försöka fylla i den och så vidare. Jag tar lite blått då på andra sidan och jag tror inte att jag kommer behöva rätta till eyeliner så mycket. Jag tror att det kommer bli ganska bra. Däremot så ska jag ta en sminkservett nu och bara svepa bort det som är utanför där innan vi fortsätter. Så, jag tror att det kommer bli bra med rosa under också. Jag springer, eftersom jag då förbannar mig över att jag inte köpte några fransar ifrån märket, så springer jag och sätter på ett par andra fransar. Och sen ska vi fortsätta, som sagt vi kommer tillbaka till ögonskuggspaletten. Men so far so good. De här gröna är helt magiska och de andra bländade också jättefint. Så jag ser fram emot att testa några fler på underfransarna. Men vi springer och tar på ett par fransar och så fortsätter vi. Som vanligt så ljuger jag när jag gör de här grejerna. Vi ska givetvis också testa en liten mascara. Det här är deras Lash Spa Mascara och den här är infused med castor oil. Och castor oil är ju kända för att förlänga dina fransar. Alltså de gör att dina fransar mår bättre och kör på. Och jag valde just den här för att kolla vilken fin pensel. Eller vilken borste den är. Fantastiskt, fantastiskt, fantastiskt fin. Jag ser fram emot att testa den här. Givetvis ska vi göra det tillsammans. Ska vi se. Oj. Alltså jag gillar ju såna här silikonpenslar just för att de separerar fransar så himla fint. Okej. Okay. Jag lägger också lite uppe så att det inte blir en ljus rand. Och sen separerar jag dem igen. Det är så dumt att jag la eyeliner för ni ser nog inte så himla bra. Men den känns väldigt, väldigt bra. Inte för blöt, vilket jag verkligen gillar. Det finns ju få saker som irriterar mig så himla mycket som att en mascara är för blöt så att man liksom inte kan separera fransarna och sånt, utan jag tar hellre flera lager liksom. Jag har fått väldigt, väldigt långa fransar måste jag säga. Som sagt, för att vara mig. Den här mascaran, jag vet att det är lite svårt för mig att recensera mascara eftersom jag inte använder mascara så mycket eftersom jag alltid har lösa fransar. Men spontant, jag gillade verkligen själva borsten, själva silikonhubbarna liksom som kunde separera mina ögon väldigt, väldigt, eller separera mina ögonfransar väldigt, väldigt mycket. Vi får se vad jag känner efter ett tag, men än så länge jättebra. Om den inte smetar så kommer jag säkerligen älska den. Återigen en väldigt, väldigt billig produkt, vilket jag tycker om. Men jag springer och sätter på mig ett par fransar som sagt och sen så fortsätter vi. Jag passade på att äta lunch också. Om ni undrar vad jag tog för fransar på mig så är det Nova ifrån Depend. Jag tycker de är piss fina verkligen. Vi fortsätter. Jag ser fram emot att testa Makeup Meccas fransar också, verkligen. Men vi fortsätter. Än så länge med ögonskuggspaletten så är jag jätte positivt överraskad. Jag ser fram emot att liksom gräva in i det lite mer. Vi ska gå vidare till ansiktet och jag börjar med en primer. Jag har köpt ett par såna här eye masks, men de använder jag nog en annan gång. Det här är deras Holy Guacamole Eye Mask. Det finns massa sheet masks och allt möjligt så, men made in Korea med, så det är riktigt K-beauty. Men jag sparar dem till någon liten Instagram tutorial eller så. Jag känner inte riktigt att jag behöver det idag för jag är väldigt återfuktad. Så, vi börjar med Face Prime Moisturizing Hydrating Water Drop Technology. Så jag applicerar. Jag älskar återfuktande primer, speciellt såna här som jag tror kommer kännas väldigt, väldigt lätt på huden. Jag använder en återfuktande, luktar lite såhär typiskt, typ lite aloe vera-ish. Alltså, jag vet inte om det är aloe vera, men jag kopplar i alla fall den här doften till aloe vera. Mm, den känns lite tacky, alltså som att den kommer att fästa min foundation väldigt bra, spännande. Lite kladdig, väldigt nice, luktade lite grann, inte jättemycket. Jag valde foundation efter egentligen ingenting, jag tog en, jag bestämde mig bara för att jag kommer hinna testa fler ifall jag vill det. Det här är Makeup Mecca Soft Dewy Hydrating Foundation och det här är for normal to dry skin. Det här är en plastflaska och jag har inte öppnat den här än, jag ska bara torka av lite, jag blir lite kladdig. Det här är en pipettflaska, jag hoppas att färgen är helt ok, den ser lite lite mörk ut. Det gör ingenting i så fall för att jag ska inte ha den här på mig när jag åker till jobbet, utan jag har min jobbtröja. Men vi fortsätter helt enkelt. Alltså jag kommer att applicera den här med en svamp. Men jag börjar med att applicera ut lite så här. Jag vet inte så mycket mer om den här förutom att den ska vara så här, ni vet, glowy, low coverage, så. Bara liksom en overall glow. Jag har en helt ren svamp här, jag bara väntar till ögonskuggsbasen som vi pratade om tidigare.
Wow. Verkligen lätttäckande. Ska se om vi kan bygga upp den lite grann. Men den är ändå en fin lyster. Schysst lätt täckning liksom. Inget överdrivet tungt liksom, utan den känns väldigt, väldigt lätt och härlig. Låt oss testa mer. Som sagt, jag är ju mer och mer okej med en lågare täckning. Förut så kunde ni ju inte se mig i låg täckning liksom. Men jag börjar bli mer och mer okej om det. Ni efterfrågar det mer och mer. Och ja, vem är jag att neka er detta? Okej, jättefin. Färgen är på gränsen för mörk för mig, det är den. Men jag har hellre en för mörk foundation på mig än en för ljus. Så är det bara. Förut brukade jag säga att jag hellre gillade en ljus foundation, för då kunde jag liksom bronsa upp den och så. Men jag har insett att jag föredrar en för mörk foundation som jag kan tona ner med concealer och så. Jättefin lyster i den här. Känns ingenting på huden. Det fanns flera ljusare och många mörkare. De har helt ok färgval tycker jag. För att vara ett norskt relativt litet märke tycker jag att de har rätt ok färger liksom. Men det kan alltid bli bättre. Alltid, alltid, alltid. Låt oss nu då se hur den känns. Den känns ingenting för övrigt, utan den ser jättefin ut. Supermycket lyster. Bländade ut fantastiskt fint. Shit vad fint. Om den här håller bra så kommer det här vara en storsäljare tror jag. Jag kan inte tillräckligt mycket om Makeup Mecca för att veta om det här är ska man säga, en bästsäljare eller inte liksom. Jag har inte sett tillräckligt många människor, eftersom Makeup Mecca är relativt nytt nu då i Sverige. Och jag följer inte tyvärr supermånga norska youtubers och instagrammers och så. Jag följer några stycken men inte jättemånga. Men super super fin täckning verkligen. Jag ser fram emot hur den här kommer se ut med allt annat på och så. Den känns absolut ingenting på huden. Den kladdar lite av sig för den har väldigt mycket glow, men jag kommer sätta basen. Vi går vidare med concealern. Det här är en av deras concealers. De har flera foundations, flera olika concealers. Det här är deras Creamy Covering Concealer och den valde jag i Light Neutral. Nu ska vi se här. Så ska vi se vad det blir utav den här då. Den har en komponent som är väldigt, väldigt lik Fit Me ifrån Maybelline. Men det säger väl ingenting kanske. Den här luktade mer nagellack. Väldigt billig plastikförpackning. Kommer inte upp så mycket på svampen. Och det är väl inte negativt, det är bara att gå tillbaka in. Men nu tar jag också ner ganska långt ner på kinderna, för jag vill gärna täcka lite mer utav min rodnad. Men jag börjar där, färgen ser bra ut. I alla fall till den här foundation-färgen. Oh. Ser ut att ha ungefär en medium-täckning. Den täckte riktigt, riktigt fint. Den här passade ju verkligen ihop med den här foundationen. Samma typ av lyster, fast lite högre täckning då. Jag vet inte vad jag ska säga. Super, super fin verkligen. Alltså, jag överdriver inte. Jätte, jättefin bas verkligen. Jag ska lägga lite, lite här bara. Just för att jag vill ha lite, lite mer täckning tror jag. Precis här, jag har ju som två röda streck på sidorna här på mina kinder. Och jag brukar gilla att täcka dem lite lite mer än vad jag tyckte att foundationen kunde. Så ja. De behöver inte vara... Åh, jag satte lite puder i den där kombo bara. Nej men, den täckte lite lite mer än foundationen. Och den var inte jätteljus så den gick bra att använda. Men jättefin täckning, mer än så behöver jag liksom inte täcka. Men wow, så fin bas. Shit vad fin. Jag har haft sån himla tur med foundationbaser senaste halvåret alltså. Herregud. Jag har så mycket bra recensioner. Så mycket bra tips. Den här var verkligen så himla fin. Shit vad fin. Jag kan inte... Ja, ni är ju jättenära så ni ser ju. Den har inte lagt sig någonstans. La sig jättefint över solskyddet. Inga konstigheter liksom. Jag sätter då basen. Det här är Makeup Meccas What's Cooking Good Looking. Och det var ju den jag använde då på ögonen. Förut då, så jag kommer bara slå ut lite i locket. Sedan tar vi en puff, det här är från Tati Beauty. Ska vi se här. Sätter upp under ögat, de sa ju då att vi
att man kunde bika med den här. Jag bikar inte, men jag kan trycka fast lite lite extra. Så vi får se hur fint den slår av. Jag kommer alltså inte låta den bika, utan jag kommer att slå av det här på en gång. Men jag lägger liksom på ett något tjockare lager än vad jag brukar. Och sedan kommer jag ta då en av de här penslarna till ansiktet. De har vi inte tittat på så mycket än. Men det är alltså en mer snedskuren och en större fluffing. Oh, super super mjuk verkligen. Vi ska se om jag kan få tag i min spegel igen. Pudret är ganska mörkt vill jag säga. Är man väldigt väldigt ljus så tror jag att pudret kommer vara lite för mörkt. Men det ser bra ut med det här. Jag tar jättelite nu också på själva penseln istället för på en puff liksom. Och sätter bara lite mer eftersom jag ska jobba. Det är alltså 60 miljarder grader varmt ute idag. Känns det som. Och it's going to be sweaty. Jag gillar hela basen. Jag gillar både pudret, foundation och concealern. Sjukt. Sjukt sjukt nice med tanke på att de här kostar typ ingenting. Alltså vi snackar, det här är billigare än teknik liksom. Så billiga är de. Vi går vidare lite grann tror jag. Jag ska fortsätta använda de här två penslarna. Först har vi ett contour kit. Jag har glömt bort lite vad jag har beställt. Men det här är ett contour kit. Det heter du vet, som haute couture. Fast auto contour. Jag kan inte uttala såna här franska och italienska ord och vad fan det är för något. Men det här är i alla fall powder contour. Oh! Powder contour palett. Älskar återigen att de är så himla slimma paletterna. Det är helt fantastiskt. Den här ser skitfin ut verkligen. Contouring is like shapewear for your face. Super super fin verkligen. Jag börjar med att ta den här snedskurna penseln då från det här kittet. Och sen tror jag att jag tar den här som heter Emphasize. Holy pigment. Shit vad pigmenterade. Det är ju inte alltid jättebra kan jag säga. Jag duttade knappt i. Det är inte alltid jättebra att de är så pigmenterade. Jag trodde verkligen inte det. Så lite chockad. Ah, men jag kontrar i alla fall lite grann. Det kommer säkert lösa sig med resten av grejerna. Fin grå brun skugga. När man bara var mer försiktig som jag var på den här sidan så blev det faktiskt en riktigt fin kontorsfärg. Jag var bara lite hård här. Jag tar den här som jag har lite puder på bara. Se om jag kan mjuka upp den lite. Det blir säkert bra. Jag tror att jag tar in den här nu som heter Glow Please. Varför heter den Glow Please? Och det här är det här inte ett solpuder eller? Jag tar lite utav den första också bara för att den inte ska bli för varm. Åh, kolla pigmenteringen. Nej, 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 nej. Why? Så pigmenterade. Och jag tyckte inte att jag tog så mycket och jag tyckte att jag slog av dem. Fast de bländade väldigt, väldigt fint. Okej. Älskar förpackningarna. De är jättesköna att hålla i. De är lätta. De känns fortfarande liksom roliga och coola och inne eller vad man ska säga. Alltså de känns liksom inte billiga på något sätt trots att de är väldigt billiga. Oj då. Jättemjuka penslar också. Oj oj oj, mycket bronzer. Okej, lite på näsan. Men gud, så där kan ju inte ha det. Oj oj oj. Väldigt pigmenterade, var försiktiga bara. Det är inte negativt egentligen. Det är bara att man får vara medveten om det. Jag gillar ju mycket smink alltså, men det får inte bli fläckigt liksom. Det bländar ju faktiskt jätte jättefint. Till och med jag som är svettig nu bländar den jätte jättefint. Väldigt väldigt pigmenterad, var bara försiktiga med det. Så är det här en jätte jättefin liten palett. Nu när vi gjort klart ögonen förresten, nu ska jag bara klia lite på min axel. Nu när vi gjort klart ögonen, eller basen, den första basen, så kan vi göra klart ögonen. Och jag tror att jag tar Savage Splash och så kan vi gå in i Flash lite också tror jag. Jag tror att vi kör lite, ni vet, little extra. Oj, vad pigmenterad den rosa var. Lite obalanserad palett på det sättet. För att den är väldigt, väldigt pigmenterad. Vissa och vissa är lite mindre pigmenterade. Vi tar Splash som är den mer röda i ytterkant. Eller hallonrosa kanske man kan kalla det. Så bländar vi upp det i vingen lite. Och det här är ju nu då på en helt satt bas. Och då blir jag ju helt, då får jag så här, shit, what just happened liksom.
galet mycket pigment. Ta bara en ren blendingbrush här. Herregud. Den där rosa var ju galen. I love it. Jag ser fram emot att göra något galet med den rosa då. Sen tar jag lite då på splash som är den gul-ish. I min inner corner. Jag är en flamingo. Vi går vidare till lite rouge. Den är också lite inplastad. Vi ska se här. Om jag kan få bort lite plast med mina vassa naglar som jag absolut inte får använda som verktyg. Det här är Back to Basics Smoking Hot Tones. Så jävla vacker. Oj. Jag tar den stora penseln och jag tror att jag tar Drop It Like It's Hot som är skimrig och Cheek to Cheek. Vilket jävla pigment hörni. Var jätteförsiktiga med de här. Alltså det är ju inte negativt, man måste bara lära sig att jobba med dem, men kolla. Jag behöver ha en helt ren pensel som aldrig har blivit rörd innan. För att shit i hela himlen. Men de bländar så himla fint, trots då att de är så himla pigmenterade. Så är det inga konstigheter, de bländar liksom verkligen så himla fint. Men som sagt, man får ju vara liksom något dödligt försiktig. Men alltså, sinnessjukt fint. Skulle vilja swatcha den här bara. Åh, tänk dig den här som en highlight på en mörkare ton. Shit. Scheisse hörni. Scheisse. Jag tog en Illuminate Me Baked Highlighter. För jag älskar ju highlighter. Låt oss se. Åh! Okej, kolla. Vad i helvete. Jag hade ju ingen bra pensel där då till highlighter. Oj. Så jag kommer ta den som jag brukar använda. Det här är Anastasias A23. För jag vill verkligen göra den justice. Oh, look at it. Det här är i färgen Illuminate Me. Kolla bara. Herregud. Ni vet ju hur jag känner för highlighters. Jag är så chockad. Det har inte varit den enda grejen i den här videon än som jag bara, I don't like it. Kolla bara. Så jävla fräsch, jag vill ha mer här. Så att man verkligen, när jag ler så bara ser jag ut som en rund docka. I love it. Shit, vad fint. Scheisse. Den här påminner mig jättemycket om Body Shops julkollektions highlighter i julas. Fy fan vad fin den var. Eller är, jag har den fortfarande, men gud, så himla fin. Den här, det här är det bästa hittills. För att ni vet hur besatt jag är av highlights, kolla bara. Fast jag gillar verkligen bryngrejen, gud jag gillar typ allting. Vi har lite läppprodukt också givetvis, jag valde deras nya, det här tror jag är deras nyaste kollektion liksom. Och det här är då deras nude collection, det fanns massa mer grejer liksom i den kollektionen. Typ sådär en ögonskuggspalett tyckte jag att jag såg, ja men massa grejer i alla fall. Men givetvis så vill jag ju testa den färgglada för ni känner ju mig. De har jättemycket neutralt smink också liksom som inte är så här. Skrikigt, nu ska vi se. Bara försöka få bort den här jävla plastflörpen som håller det så. Som håller läppstiftet silat liksom, så. Ooh, lovely, den här heter Bear. Väldigt snygg paketering tycker jag. Fin färg, jag hade gärna haft ett gloss att toppa det här med. Men man kan ju inte få allt i världen, jag beställde inte det, jag beställde bara en läppprodukt. Men wow, det här blev ju bra hörni. Löjligt bra. Jag zoomar ut lite och så pratar vi om grejerna lite. Så, det här är alltså den färdiga looken. Jag är så löjligt nöjd. Jag kan inte förstå att ett så här billigt märke som verkligen ändå följer trender och är väldigt aktuella på sociala medier och sånt, att de håller så hög kvalitet. Alltså det är verkligen ovanligt tycker jag. Ofta så är det kanske tråkigare grejer trots att de kanske är bra etc. Men det här är allting. Det är roligt, det är trendigt, det är bra pris. Jättekul att de har lanserat i Sverige. Frakten tog bara några dagar. Jag är jätteimponerad. Det som jag är mest imponerad av allting, förutom obviously ögonskuggspaletten, jättefin. Det här är verkligen en jättefin färgglad palett för en väldigt billig prislapp liksom. Förutom det så gillar jag verkligen highlighten super mycket. Concealer var också jättefin, primer kändes bra. Men allting känns väldigt bra. Det enda negativa, och det är inte egentligen negativt, det handlar ju bara om hur man applicerar saker. Det är ju att basprodukterna, alltså rouge, highlighter, eller rouge, bronzer, contour etc. var väldigt pigmenterade, så man får vara lite försiktig
Men överlag superfina saker. Jag hoppas att ni är taggade på att testa lite makeup mecka. Jag tycker det är jättekul när nya märken kommer till Sverige, speciellt ett som ändå är så närproducerat som vårt grannland liksom. Så tack så mycket för att du är här och tittar. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi faktiskt igen i min nästa video. Hejdå!